Klass 1-varningen som SMHI utfärdat för tisdagen visade sig vara befogad. Mängder med avåkningar rapporterades in under kvällen. Vid 6-tiden ställde sig en lastbil på tvären på E6 norr om Ängelholm. Och på E4 runt Åstorp var det flera lastbilar som hade problem. På bara ett par timmar inträffade enligt polisen minst 5 olyckor bara i Åstorps kommun. Inga allvarliga personskador har rapporterats i samband med olyckorna.